Mitt livs första upp och ner åt jag för många år sedan utomlands. Då var den gjord med ananasringar som låg på botten. Alla vet förstås inte vad en upp och ner är men det är man vänder den upp-och-ner när den är färdiggräddad så att den får undersidan uppåt. Och Det gör man ju med många kakor. Men här har man själva dekoren på undersidan så att den kommer överst när man gräddar. Vi ska förklara alltihopa hur Det går till. Det är en väldigt god kaka som jag kan rekommendera. Här ser vi ingredienserna. Det är ungefär samma som till en sockerkaka, men med tillägg av apelsin. Det är lika delar av smör, socker, ägg och mjöl, en så kallad pound cake. Och så lägger vi till lite apelsinzest i smeten för att få apelsinsmak. Men först reder vi ut det här med formen. Det är det enda som är märkligt med den här kakan. egentligen. Det är hur man bottnar det hela. Det är botten som ska komma upp sedan när man vänder den upp och ner. Vi börjar med att göra ett bakplåtspapper som passar till botten lite drygt, så att det går nätt och jämnt upp på kanterna för att kakan inte ska fastna. Det skulle ju vara bedrövligt att förstöra hela den ytan som ska vara uppåt. Då gör man så att man viker en sån här pil liksom, genom att vika dubbelt och dubbelt och dubbelt. Och så måttar man mot mitten. Men det blir nästan alltid för stort och det blev det här också. Och det beror lite på att formen har sluttande kanter så att den är lite mindre i diameter ner till än upp till. Så det här pappret blev alldeles för stort. Vi fick klippa ner det i två omgångar. Jag visar bara sista omgången. här. Man viker ihop pappret som det var vikt från början och så får man klippa lite till Där upp till i struten, tills man har den storlek man, man vill på den här botten. Och Nu ska vi se att det passar bättre. Lite drygt sådär, det är jättebra. Det var så vi ville ha det. Men innan vi lägger i pappret så ska vi smöra formen också. Och Det gör man inte så mycket för att det ska lossna utan mer för att klistra fast pappret i botten så att det ligger still. Och En bit upp på kanten då så drar vi på ett, lager, ett tunt lager smör för att hålla pappret på plats. Och då smetar det liksom fast vid botten och kanterna. Och sen smörar vi även papper. Vi tar inga risker här. Vi smörar pappret även fast det är ett bakplåtspapper som ska lossna. Så smörar vi ovanpå pappret. Och en bit, alltså upp på kanten. Det här är ingen någon stickform utan den gamla gammal kopparform som är förtänt bara. Så att där måste man smörja den. Man kanske kan vara lite lättsinnigare om man har en sån här form som släpper lätt. Sen börjar jag att göra bränt socker. Full värme på plattan och så efter några minuter så ser det ut så här. En och en halv deciliter kan vara lagom till en normalstor form. Ta lite mer om du har en stor form och lite mindre om du har en mindre. Mängden, den exakta mängden är inte så noga. När det börjar smälta så kan man peta omkring det lite grann och se till så att det smälter ganska jämnt. Man kan ju också skruva ner värmen så går det inte så snabbt men jag brukar göra så här och är ganska van med det här. Så jag har högsta värme hela tiden. Jag vill ha det här, inte svart men ganska mörkbrunt. För att det ska ligga och ge smak i botten till apelsinerna. Ja, ni ser, Nu börjar det smälta ordentligt. Och det smälter nästan alltid ojämnt. Det över varmare fläckar i pannan, och så där. så man får röra om lite grann. Och sen, om man inte är van här, så skruvar man ner värmen, här, så blir det inte mörkt. Lika Men ofta oroar man sig helt i onödan för att de här sockeröarna inte ska smälta innan det har blivit bränt. För det brukar det som regel hinna med. Och Det börjar vi se ganska klart ut redan nu. Jag tycker det har ungefär den färg jag vill ha på det. Ja, då tar man plattan ifrån elden. Ser det, då är det ganska lättflytande också. Och då gäller det att sno sig på lite grann med formen. Jag var lite sölig här med formen. Man skulle sköta en kamera också. Eller vi var två om det. Och Gärna visa hur man häller i formen. Här har vi formen. Insommad, och felsommad och sommad. Ja, nu tycker vi att formen hamnar rätt. Och så fortsätter vi att hälla i smeten i formen, eller vad säger jag, den smälta karamellen, eller smälta sockret. Och då får man också skynda sig på att skrapa ur stekpannan och dra runt det här, alltså vicka formen så att det kommer runt över hela bodden. För att den här formen är ju kall från början. Och Då kyler det ner den här karamellmassan. så att Väntar man en minut för länge så går det inte att rubba den. Och då är det ju liksom kört så att Passa på medan den flyter, och dra ut den över hela formen. Det är inte alls så märkvärdigt som det låter. Utan smält socker till lagom färg och häll i formen och ha ut den över hela botten. Sen river vi zesten av en halv apelsin och sen skär vi den i skiver ungefär centimeter tjocka. Skär man dem tunnare så smakar det inte så mycket apelsin. Så ta till lite rejäla skivor. När vi skulle lägga ut de här så blev det en för lite så att det är drygt en apelsin. Borde det väl stå i innehållsförteckningen. Men zesten är bara från en halv apelsin, annars blir det för mycket skalsmak tycker jag. Ja, och sen lägger man ut de här skivorna på det sätt man tycker blir finast. Och ja, Vi behövde en skiva till, så att vi fick skära en skiva av en apelsin. Här. Där passa den in. Sen är det dags att sätta igång med smeten. Här ser ni 200 gram av allting. Smör, socker, ägg och vetemjöl. Jag har skrivit i deciliter, för det brukar man ju vanligen ju mäta. 200 gram strösocker, det är ungefär 2,5 deciliter, som vi hällde på. Och 200 gram ägg. De brukar ju väga ungefär 50 gram styck. så att Det blir fyra stycken. Och Sen vårt rivna ska rivna ha i och vetemjöl. Det, det beror på hur man packar, lite, hur mycket det blir. 3–3,5 deciliter vetemjöl. Vi rörde om i det här och och skrapade ner några gånger. jag har inte visat hela det och Sen när det är det dags att ha i första ägget. Man har i äggen ett och ett och rör om. Man vill gärna att smeten ska gå ihop mellan äggen. Nu gjorde inte vår smet det. Riktigt, utan här är det sista ägget som går i. Och Det blev inte alls så fint som vi hade tänkt oss. utan Hela smeten skar sig och blev som lite lättflytande och grynig. Och Ja, den, den ser verkligen misslyckad ut. Men vi har gjort det här förr och vi vet att det är ingen större fara. Men är man ovan kanske man... Titta här, den har liksom skilt sig. Och, ja, det kanske var fel temperaturer. på ingredienserna. Men det är ingen fara, för att det är så pass mycket mjöl i den här kakan så att det gör att det blir en, en lite hårdare konsistens än på en sockerkaksmet. Och då jämnar det här ut sig och blir absolut inget problem när man gräddar. sen. Så bli inte rädda om det ser lite gräsligt ut när ni är haft i äggen. I mjölet har vi rört ner bakpulvret så att det är med också. Och sen kanske man skulle använt en visp i, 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 i hushållsassistenten här. Vi använder bara en spade och rör det om För att det ska inte vispas mycket. utan Det fluffar upp lite grann av bakpulvret. Och det räcker. Så man behöver inte förta sig om man gör det för hand heller. Man ska bara se till att röra ut det jämnt med mjölet. Sen får man klicka upp den här tjocka smeten ovanpå apelsinerna som ligger på botten i formen. Och så jämnar man till det här lite grann. Man behöver, det är bara lite grann man behöver jämna till för att när smeten kommer in i ugnen så smälter smöret i smeten innan äggen koagulerar och då blir det en lätt ett tag där inne och då jämnar den ut sig och blir alldeles slät så att man behöver inte förta sig med det heller. 160 grader körde vi på varmluft, annars 175 kanske blir lagom. Och ganska länge får den här grädda, 45-50 minuter och vi prövar med en sticka. Ni ser det i små hål ovanpå EU. Kakan där vi har prövat med en tandpetare. Och När den kommer ut torr och fin och utan smet på, då är kakan klar. Ja och Sen ska man ju själva upp den här. Det är ett ödesmättat ögonblick. Hur blir det? Lossnar kakan? Och är den någorlunda hel? Och är den gräddad i botten? Ja. Det gick bra den här gången också. Ni ser Ni Det är dekorativt med de här apelsinskivorna. De har smält sockerlagret som låg under dem. Och Det har blivit lite mörkare färg på apelsinerna. Men framförallt har det gått ut i kakan runt om som smält socker löst i apelsinjuice. Och det ger det här översta lagret en jättefin smak av nånting mittemellan knäck och apelsinjuice. Kakan blev väldigt fin. Vill man liksom skarva i där, där man tycker att det ska vara lite mer sånt här med så är det bara att skrapa ur och göra så här som Mikael, gör, och, och sminka upp sin kaka. Ett ytterligare sätt att sminka upp den det är att smälta lite gelatin. Eller, ja, man, skäl, man smälter en gelé, det är det enklaste. Vi hade äppelgelé hemma. Internationellt så brukar man använda aprikosgelé eller sylt och smälta med en sked vatten, kanske eller bara smälta det i mikron. och så penslar man på det för att få en glansig och fin yta. aprikotur heter det när, när det är aprikos i. Jag vet inte vad det heter när det, när det är baserat på äpple. Det är inte så mycket för att ge smak, utan det är bara för utseendet. Bara kosmetiskt. Men visst blir det fint? Färgerna förstärks ju lite grann när man penslar på och gelé så här. Man kan göra egen fruktgelé genom att ta gelatin och späda i citronjuice eller apelsinjuice eller saft. Det gör inget om den är lite grumlig, det blir blankt och fint ändå. Men det enklaste är att smälta om man har lite sylt eller fruktgelé. Ja, när man, känner sig. man kan vänta tills det här har stelnat och pensla en gång till om man vill ha det riktigt märkvärd Men det, vi nöjde oss med en pensling. Och sen får man skära kakan med en vass kniv eftersom de här apelsinskivorna, de håller ihop annars. Så skär man med en trubbig kniv så har man sönder ytan. Men här lossnar den fint och kakan ser fin ut. Och den smakar utmärkt. Det passar både till kaffet och som efterrätt gärna med lite lättvispa grädde till. Den har förstås en sockerkaksmak lite brödigare än vi är vana vid men ganska lik en, en lite tyngre sockerkaka blir kakan. Och så får den apelsinsmak av de här skalen och av dekoren ovanpå och lite karamellsmak av det smälta sockret. Jättegott tyckte vi, hoppas att du får inspiration också. Så hörs vi snart igen. Tack för idag och hej